PARK står för projektering, anläggning, resurs och konsult. Med stor erfarenhet, gedigna kunskaper och ett unikt helhetsåtagande hjälper vi professionella beställare att rita, bygga och sköta utemiljöer. Vi arbetar proaktivt för att erbjuda våra kunder en bättre totalekonomisk lösning med lägre driftskostnad, mindre underhåll och längre livslängd på utemiljön. Vi är måna om att kombinera smakfullhet med hållbarhet. Välkommen att kontakta PARK, förnyar och vårdar gröna ytor.